Jag är faktiskt så pepp på idag, ännu mer pepp. Det är, ja, gud, det hade jag också tänkt prata om, att jag mådde så jäkla dåligt, för vi skulle egentligen spelat in förra veckan. Och Ja. jag har haft så himla mycket hälsoproblem och hit och dit, och så hade jag glömt skriva upp såklart. Så jag bara, nej men jag har väl ingenting idag, och åker till vårdcentralen för att ta massa blodprover, för jag svimmade här om veckan. Ja, jag vet inte riktigt, det är lite läskigt. Jag gjorde en EKG sen på vårdcentralen och min puls låg på 42 slag per minut. Så någonting... Vad sa de om det då? Alltså, det var det bara så här... Nej, hon sa inte så mycket. Jag fick någon remiss att jag ska mäta pulsen typ konstant under 2 dagar. Så får vi se om det är så att mitt hjärta bara... Ja, jag vet fan. Jag hoppas att den bara sitter på mig, annars så... Ja, sant. Precis. Exakt, du kanske får typ ett sånt band eller något. Ja, som typ sitter fast på kroppen. Förhoppningsvis så går det inte att glömma. Annars blir det svårt. Nej, men sätter en massa larm. Nu är det dags igen liksom. Ja, alltså jag hade sån ångest. Gud, jag pratade om det hela kvällen sen. Jag var nej, alltså gud, nu kommer jag mådde så dåligt. Men så jag vill säga, jag vet att jag har bett om ursäkt redan, men tänk att vi kan ta det här också. Men nej, alltså grejen är att jag förstår dig, för att jag hade känt och gjort likadant. Men det är liksom mitt mantra, hela den här hälsan först grejen. Alltså det finns ingenting som är viktigare. Absolut. Så är det ju faktiskt. Det var bara typiskt nu. Men nu har vi faktiskt hållit i, och vi har kommit igen, och vi spelar in idag, och jag tror att det kommer bli ett jättebra avsnitt idag också. Men förutom att jag svimmade och har hängt på vårdcentralen, så mår jag bra i alla fall. För man blir ju lite också. Jag förstår ju att det blir ju också ett extra kanske så här stressmoment. Vad är det som försiggår? Alltså så här, och det hjälper ju inte minnet direkt om man går och stressar över liksom. Men det är lite så. Ju mer grejer man har i huvudet som rullar runt, så är det lättare att någonting faller bort när man är ofokuserad. Men men det löser sig. Hur mår du? Jag mår bra. Jag är ju bara, det har jag ju redan rantat till dig om, men jag sitter ju och skriver min universitetsuppgift, och nej, men alltså, jag vill ändå så här, nu kommer det låta som att jag skryter. Jag kanske gör det, jag vet inte. Är det bra eller dåligt? Skryt. I alla fall, jag brukar briljera när det kommer till studier och skola och alla sådana grejer. Och det här sista, jag ska inte säga året, är liksom typ så här, första gången i mitt liv som jag sitter och känner så här, jag har men du vet, när man typ så här, var någonstans lämnade jag min hjärna liksom så här, för att jag tycker att jag har så svårt att hitta bara den här skrivinspirationen som jag annars har, eller typ så här, intresset för att få verkligen grotta ner mig i ämnen och så här, göra bra ifrån mig. Och typ så här, och nu så bara sitter jag här och tittar på det här himla dokumentet och bara, det kommer ingenting. Alltså jag liksom så här, kan för första gången i mitt liv relatera till folk som till exempel säger så här, men jag tycker att det är svårt att plugga. Och jag har ju alltid tyckt att det är väldigt kul, så att jag har ju liksom bara, nej men det gör så gott du kan och så blir det bra, och så man typ, fast det funkar inte så för alla liksom. Nej, men det vet jag också. Ja, men nu har du fått känna på det. Ja, det känns, och det är ödmjukande, det är bra. Alltså så här, jag behöver den erfarenheten också. Men så att, jag har varit så irriterad på den här uppgiften. Men i övrigt mår jag bra. Men det är ju lite stressigt nu med deadlinen för den då, bara för det. Men känner du att det typ har blivit lite, att du har ju ökat på mycket annat i livet sen sist du pluggade också? Jag menar, du streamar väldigt mycket content på olika sociala medier, det är mycket grejer som händer i IRL och ut på event, så känner du att det liksom har splittrat fokus, så att du liksom... Jag tror verkligen att det är det. Alltså faktiskt, det gör jag, för att nu har jag ju, det är ju lite hemskt egentligen, men nu blir det ju att så här, ibland, vissa veckor, så tar jag ju den här energin som är över från annat till att plugga, och det blir ju inget bra. Alltså jag vet ju att det är därför, och ändå så bara kan jag typ inte låta bli att bli frustrerad. Alltså det är man bara, du har grävt din egen grop och ändå så är du frustrerad. Bara. Ja, men man lär sig inte, man tänker ju att hjärnan ska fungera på sitt bästa sätt, på alla sätt, oavsett vad man lägger till. Det är liksom, man kan inte ta in ekvationer, man måste ta ifrån när man lägger till. Man tycker att man är en smart människa, men det är ändå...
Svårt att fatta att det faktiskt funkar så. Men annars så mår jag bra. Mm. Och jag är också taggad på ämnet idag också som vi ska prata om. För att jag är ju lite, man får väl säga att det kanske är ett ganska kontroversiellt ämne. Eller alltså så här, jag är lite, jag vet typ inte vad det är med mig riktigt, men jag tycker att det är väldigt intressant att prata om kontroversiella ämnen. Ja. Så att det triggar en Innan speciell nerv. vi går in på vad det är så kanske vi ska säga hej och välkomna till vår podcast! Exakt! Hjärnsläpp Ja. och hyperfokus och hjärnsläpp. Hyperfokus och hjärnsläpp. Jag glömmer alltid vilken ordning vi bestämde till slut. Men det är väl hjärnsläppet i... Ja. På bilden så står det rätt och sen så kommer vi att säga olika tror jag. Säkert. HH podcast blir förkortningen. Nej, men om ni lyssnar så det här är Sofie och din röst. Det här är Amanda. Ja. Som sagt, som du säger så ska vi prata om något som kanske är lite kontroversiellt för många. Vill du introducera ämnet? Men jag tänker typ så här, för vissa, jag tänker om man inte har vistats så mycket på typ så här internet eller kanske framförallt inte i kreatör, alltså content creator-världen, då kanske man inte kommer vara helt med på vissa grejer jag ska prata om idag. Till exempel OnlyFans är ju en sån här grej som man kanske inte så hört om. Däremot så måste, alltså jag vet inte, man lär ju ha levt under en sten om man inte vet de här andra grejerna vi kommer att prata om lite grann med hur kvinnor kanske kan porträtteras eller men absolut, alla blir inte bemötta av det på samma sätt. Så jag hoppas att man kan ha ett öppet sinne och ta in det från ta in det från våra perspektiv. För exakt. Det vi ska prata om är allt som rör hur kvinnor behandlas i online överlag, men i den här branschen, i streaming och i allmänt kring objektifiering och sexualisering. Så det finns mycket att prata om här. Ja. Precis, och det är så här, vi kommer ju såklart inte kunna, det kan säkert komma någon sen som typ så här, oj men det här är jätteviktigt, det tog ni inte upp. Nej men alltså 100%, för att det finns så mycket att säga. Och sen självklart så tror ju jag att delar av det vi pratar om finns säkert mycket män som också kan liksom, jag tänker typ sånt här som identitet och självbild och liksom bemötande på internet och sådana grejer som vi har tänkt prata om också. Att där är klart att det är ju en, vad ska jag säga, hänger man på nätet så har man nog fått dåligt bemötande någon gång. Ja. Oavsett vem man är eller vad man gör. Liksom. Men vi har ju varit väldigt mycket inne på just det här att kanske prata om också erfarenheten att vara streamer i första hand då, som det är det som vi har gjort, även om det vi båda har sysslat med liksom, TikTok, Instagram, YouTube, alla sådana plattformar man behöver idag. Ja. Så vad vill jag säga med det? Nu börjar det redan på en gång. Det här bara tappa tråden. Ja, det första som händer är att jag tappar tråden. Nej, men egentligen bara så här, kanske nudda vid våra erfarenheter och då de här bitarna som sagt som kanske är lite kontroversiella. Så här, vågar man prata om typ så här, sina tankar kring så kallad sexwork? Är ju liksom en sån här, är det tabu liksom? Kanske, men jag tror också att det är väldigt viktigt att prata om. Ja, jag tycker att det är svårt att prata om, framförallt alltså när man är i ett område som är väldigt mansdominerat, framförallt gaming och Twitch och alla olika av de här små delarna på internet där vi befinner oss. Så, men ibland så blir det svårt att prata om det för att det kan bli som att man sätter sig själv i lite en offerroll och att det kan väcka aggressivitet om man vill belysa liksom problem och alla har inte en förståelse för det, utan det kan uppfattas som en attack om man ens belyser ett sånt ämne. Och åt andra hållet, om man vill på något sätt så diversify så något beteende som kvinnor gör, så är det väldigt svårt att bemöta det på ett sätt så att inte det blir
nu är du inte en girls girl, nu är du liksom, pick me. ja, nu är du pick me Ja. eller sexistisk, eller det är liksom, Ja. båda de två ingångarna är väldigt svåra för att du kommer, någon skulle kunna alltså feltolka dig oavsett 100%. Ja. hur du, för det är väldigt svårt att hitta ett bra sätt att samtala om det, speciellt när man blir avbruten och Japp. det är svårt att bli hörd när man är, det är svårt att liksom, det är lätt att bli misstolkad och 100%, ja. därför känns det väldigt skönt att ha det här forumet där vi kan prata till punkt och Ja. så kan man liksom bemöta i efterhand sen folks reaktioner. Men Ja, exakt. då får vi i alla fall välja hur vi vill framställa oss utan att någon lägger ord i mun eller så på oss. Ja, exakt. Ja. Så Verkligen. ska vi gå in på... Vi bara dyker in i Ja, det. Liksom. jag tycker det. Jag vet ju att det här var ju, för att ge lite bakgrundshistoria för de som kanske inte kommer sig direkt från min stream, så har ju jag valt i mitt content och sånt här att jag vill försöka vara liksom family friendly. Det är min sån här, vad ska jag säga? Ja, jag kan skylla på det så fort det är någon som kanske uttrycker saker i min chatt eller i mitt kommentarsfält som jag känner så här kanske du gör mig eller andra obekväma. Tänk på hur du pratar, eller bara så här, jag är en family friendly streamer, och så behöver inte jag ta den diskussionen med att så här, typ sexualisera inte mig. För det kan bli så triggande hos folk. Och jag förstår ju att alla kanske inte alltid kommer med intentionen att det skulle vara någonting elakt, eller att det skulle vara, du vet, så här, bara häromdagen så la jag ut på min Instagram story att det var några små pojkar som hade så här catcallat mig. Alltså, de hade liksom woohooat efter mig när jag var ute och sprang. Och jag typ bara jag trodde, alltså, du vet, jag hade ju hopp liksom att den nya generationen skulle ha vuxit upp med lite bättre förstånd typ. Alltså, så här, vem har lärt dem det här liksom? Och det var så många som reagerade på att, men vadå? Så det är väl en komplimang liksom. När jag säger många så var det ju män såklart. Ja. för att de flesta kvinnor upplever inte det här som en komplimang, utan det är mer så här, shit vad du gjorde mig obekväm nu. Ja. Och det samtalet vet jag att för att få så här, undvika och hamna i sån diskussion så har det varit lättare för mig när jag startade min streamingkarriär att bara säga, jag ska vara family friendly. Jag valde tidigt att bara säga, okej, jag vill inte, och det är lite synd det jag ska säga nu, att man ska behöva tänka så här, men du vet så här, baggy t-shirts, gärna typ så här jeans eller ja, men alltså visst, absolut träningstights, men då sitter man ju ner så att det är ju ingen som ser mig riktigt så, men framförallt det här med stora t-shirtar och stora tröjor, jättenoga med så här, det får inte vara någonting som är urringat typ, eller bara sådana här saker som att så här, kanske inte makea mig för mycket, för att jag vill inte att någonting ska handla om ett fokus på så här, mitt utseende, eller hur, så här, att någon kommer in och liksom gör mig obekväm för att de ska sexualisera min lilla grej. Och jag vet att det här är, och jag vågar säga så, ett problem som många kanske manliga kreatörer inte ens har tänkt på. För att de sitter inte oroliga när de startar sin stream att någon ska gå in och typ så här kommentera, eller vad ska de kommentera på, att de har en klyfta. Man bara, ja det blir, men du förstår hur jag menar. Alltså så här, och där ligger ju, det är ju synd att då valen man har gjort ska bottna i rädsla för vad ska folk säga till mig och om mig som jag inte vill utsättas för. Liksom. Det här är så, jag har så mycket att säga om det här också. För jag har verkligen, jag har inte alltid haft en tanke med vad jag har satt på mig eller inte på stream. Men jag har verkligen gått igenom alla olika faser, tror jag. Och jag kan verkligen säga att som tjej, när du streamar, så oavsett vad du väljer att ha på dig eller hur du framställer dig, så kommer det alltid ses som ett aktivt val av den som tittar. Om du väljer då, om du har på dig någonting som du är bekväm i med, där du visar klyfta eller hud, mycket hud av något slag, så kommer det tolkas av folk som att du vill ha uppmärksamhet. Och gör du inte det, så då liksom kan du ändå bli
sexualiserad, eller så kan det bli liksom en anledning till att folk vill poängtera det, och så här, varför har du det på? Alltså oavsett vilka val du gör så kommer det att ha åsikter som och kommenteras av vissa. Och jag har verkligen, jag började streama med att jag blev uppmuntrad av, det är också så sjukt, men jag blev uppmuntrad till då de personerna, eller den personen som lärde mig hur man streamar och liksom uppmuntrade mig till att streama, att ha på mig mindre kläder, liksom. Att ha crop tops och gärna visa mycket hud, och jag var inte bekväm med det, så jag gjorde ändå det, för att jag bara okej, men om du säger att det är bra så gör jag väl det, och visst, det kom lite mer views, men liksom, jag var inte jättebekväm med det, men jag ifrågasatte det inte så mycket, det var mer, jag körde på liksom, jag tänkte inte så mycket att stream var bara en kul grej, så att jag bara okej, men whatever. Och jag har verkligen upplevt hur det bemöts. Jag har gjort valet att streama på stranden i bikini. Jag vet hur det bemöts. Jag vet att jag kom upp i typ 600-700 viewers från när jag då hade kanske 20 annars. Och fick bara en massa meddelanden om hur folk onanerade till liksom, att jag satt där på stranden, de kommenterade på min kropp, de kommenterade vad de skulle göra med mig. Alltså det var liksom, det var så mycket sexual harassment. Så jag har verkligen upplevt båda delarna, och efter det så har jag tror aldrig jag har haft på mig någonting annat än stora hoodies och t-shirts och mjukisar. För att jag blev så obekväm med min kropp efter den upplevelsen. Jag tror inte att jag liksom tänkte att det var på grund av det, men det blev ett skifte där, att jag liksom omedvetet kan det också vara. Kan ha varit så. Poängen lika viktig. Och jag tycker det är synd att så här, det är klart att man förstår ju att så här, absolut, vet, det ska alltid komma någon som säger, men vadå, så här, sexuellt driv, det är en naturlig grej i människan. Man bara, absolut. Men det betyder inte att man kan få ta för sig hur man vill för det. Det är inte samma sak. Så det måste vi kunna särskilja på. Ja. Så absolut. Självklart ska det få finnas människor som kan tycka och tänka att så här, shit, Sofie har världens snyggaste kropp. Det betyder inte att de ska ta för sig för det. Alltså där är skillnaden liksom. Och det jag tycker är lite synd i det här då, det är liksom, jag menar, det är många gånger som jag ibland har tänkt att så här, den här toppen är så himla fin. Och att så här, men jag kanske ska få känna mig som en liten prinsessa i den här klänningen eller den här, vad det nu kan vara. Och sen så blir det så här, fast nej, jag väljer den svarta t-shirten idag igen. Jag ska streama för att jag vill inte höra. Nej. Alltså så här. Det är liksom... det spelar ingen roll om jag vet att jag skulle känna mig jättesöt, för att efter 20 minuter kanske jag inte känner mig så söt längre, då kanske jag bara känner mig obekväm. Liksom. Och jag märkte det att så här, när jag väl kom ur lite, streama är bara en kul grej, och att jag verkligen upptäckte att så här, det här är någonting som jag tycker är kul, hur viktigt det blev för mig att folk verkligen lyssnade på det jag sa och tyckte att jag var rolig för att jag är rolig, att de tittar på min stream för det jag gör och inte för hur jag ser ut. Exakt. Och då blir det också att man är tvungen som kvinna att så här, inte framhäva liksom, sina kvinnliga features. Och det blir också liksom en balans, för att det går inte att prata om det heller, för att säga, okej, jag sminkar mig, det är också att göra det, men jag känner mig inte bekväm om jag sitter helt osminkad, för då känner jag mig inte, jag känner att jag vill uppfylla någon typ av kvotering för typ vara en attraktiv kvinna, för att jag ska känna mig, att jag ska ha självförtroende, och det är jättesvårt att börja kritisera de här normerna och vad som förväntas av en, och försöka bli tagen på allvar och balansera alla de här förväntningarna man har på sig som kvinna, och att inte vilja bli reducerad till dem. Det här lät jätteluddigt, men... Nej, jag förstår ju vad du menar, för jag har ju tänkt precis så där. Och den här grejen då, att till exempel få slippa höra, oj, är du sjuk? Eller, shit, vad trött du ser ut idag. Så man bara, jag är bara osminkad. Så kan du låta en människa få leva liksom? Alltså, och jag tror att det där blir ju absolut en sån kommentar ibland. Det kan man ta. Men när det då sen blir ett återkommande liksom,
vad ska jag säga, scenario man hela tiden finner sig i, att så här, gud vad folk ska hålla på och kommentera på. Och jag vet att jag hade för det är lite mer än ett år sedan nu, men efter min utbrändhet gick jag upp väldigt mycket i vikt. För att jag, för det första, gick ifrån ett jätteaktivt jobb. Alltså jag jobbade ju som PT, så att jag var ju konstant igång. Så det är inte konstigt att man så här, håller sig inom samhällsidealets kroppstyp. Men grejen var ju också att då när jag blev sjukskriven, inte jobba och inte orka träna, den naturliga grejen som händer är att man går upp i vikt. Och det här var ju en sån här grej som jag hela tiden försökte säga, bara ha inte fokus på det, Amanda. För att så här, det ska fortfarande, precis lika mycket som när det kommer till att du väljer att ha dina stora t-shirtar och grejer för att det är ditt innehåll som är viktigt, så är det exakt samma grej som gäller nu. Så här, skit i att du har gått upp i vikt och att du kanske känner dig lite obekväm, för ditt innehåll ska fortfarande vara detsamma. Så kommer de här kommentarerna av, är du gravid? Till exempel har jag fått höra live i streamen liksom. Herregud. Eller bara såna här grejer som att det syns, att man inte längre tränar som man gjorde innan och sånt här. Och jag vet att då sitter man där och så är man live och så tänker man så här, hur ser jag till att inte så här, föda den här elden? Hur bemöter jag det här? Det är ju och det det. är så svårt. Alltså, de sätter den verkligen på plats på något vis. Och bara, vet du inte vad du gör mot den här människan? Nu ska jag försöka. Och också, viktigt att poängtera, skulle jag starta något drama av det där då? Eller börja, inte vet jag vad jag ska göra, jag blir arg och jag liksom sitter och diskuterar det och allt sånt här. Ja, men då är jag ju bara en dramatisk kvinna. Ja. Då är jag ju bara hormonell och typ, du vet, så här. Och det där tycker jag är jättesvårt, att så här, hur kan jag balansera bara det här att så här, faktiskt veta att jag har rätt att uttrycka mig, men också inte råka hamna i någon sån här fallgrop där folk kan typ så här, vad var det jag sa? Du vet. Och nej, det är skitsvårt. Alltså jag hade en streamervän som, det här är så dubbelt som kvinna, så allt man gör, det alltså är kalkylerat, eller folk uppfattar det som att det är kalkylerat. Hon fick kommentar att så här, du har gått upp i vikt, eller vad tjockt du ser ut, eller någon liknande så, och hon hade en dålig dag och blev jätteledsen, började gråta, vilket kan hända, och det är liksom, då fick ju den här personen exakt det den ville, en reaktion, och tyckte det var jättekul, fortsätter, men hon hade en jättefin community som stöttade henne, och hon fick, det vändes istället till att hon fick då mycket donationer och liksom stöttande ord, vilket var jättefint, men då tolkades det av vissa istället som att det här var ett kalkylerat val av henne, att profit på att, och det var synd om henne, att hon var ledsen istället. Att liksom det var någon sorts rop på uppmärksamhet, att tycka synd om henne för att hon skulle då tjäna pengar på det. Att hon grät med flit. Ja, men liksom, det spelar ingen roll. Vinna, liksom. Man kan aldrig vinna. Det spelar ingen roll hur du reagerar. Och det där känner jag också, ibland så vill man bara ryta tillbaka till folk som säger, men då är det så här, okej, men då ger den personen vad den vill. Ibland är det bättre att ignorera, och ibland så, det är så här, man kan verkligen inte vinna. Man väljer rätt fight liksom. Det vet man ju inte. Nej. Jag tycker det där är jättesvårt, för att jag försöker också vara noga med att så här, sätta mina gränser och hålla dem, och då gäller det hur folk pratar till mig eller till folk i mitt community. Så att jag är ju extremt noga om jag ser att det är någon som beter sig illa mot någon annan i chatten, att då är det bara så här, wow, du vet, ett ord till och så är du bannad. Det är inget svårt för mig. Nej. Men så fort det kommer att det är till mig, då tänker jag, okej, men det här kanske jag bara måste ta som kreatör liksom. Och så vill inte jag göra någon annan obekväm. Så att om jag sitter och ryter här nu, då kanske någon tycker att det är lite så här, vad tråkig stämning det blev. Och, vad du så här. Och så samtidigt bara, okej, men hur mycket ska jag ta liksom? Jag ska ju också säga att jag blir väldigt skonad, tack och lov. Jag har inte haft så mycket hat i min stream och såna här grejer. Men det betyder inte att jag är helt skonad, såklart. Nej, men det är man inte när man är offentlig så. Jag är ju kanske lite olika där, att jag har istället, som du nämnde i början, att du har brandat det lite som family friendly, och att det kan vara väldigt skönt då, för att veta hur man ska kunna tackla situationer, så har jag haft väldigt högt i tak och säger impulsiva saker, och liksom, jag har inte haft någon åldersgräns på det jag pratar om, eller hur vad jag skämtar om eller inte, så det kan också verkligen öppna upp för att folk kan tycka att de kan säga lite vad som helst. Så att jag har haft nog ganska mycket
av det här, vilket har skapat att vissa dagar så kan jag se det som en opportunity att göra content och driva med folk och liksom, absolut, det kan vara kul, men en annan dag kanske jag inte orkar. Och då blir det en inconsistency i det där, att säga, idag orkar inte jag bemöta det här. Då vill jag bara banna den här idioten liksom. Men det kan också bemötas av kritik liksom. Att man är ju bara människa, känner jag. Ja, exakt. Ja, verkligen. Och någonstans så tycker jag också att det är så synd att, och det är klart, det där kan jag tänka mig att alla kreatörer på ett eller annat vis upplever. Så att inte någon vill kommentera att så här, ni tror att det är bara tjejer som upplever det där. Nej, men det tror jag inte. Däremot så just den här grejen av att, som vi pratar om, så här, sminka mig för lite, sminka mig för mycket, har jag på mig för mycket, har jag på mig för lite, alla de grejerna, plus att man då ska försöka navigera innehållsmässigt, typ det här du säger nu, så här, okej, men vilken nivå vill jag idag hålla på mitt skämtande, eller vad är okej och inte? Och jag är också väldigt så här, jag brukar säga till mina tittare att det är inte det att vi till exempel inte får prata om sex eller inte får prata om i och för sig politik pratar vi aldrig om, där har jag verkligen satt min gräns så, för att säg att vi pratar om grejer om kroppen, liksom, där är det mer så här, allmänt vetande. Det finns inte så mycket åsikter i hur din biologi funkar på det sättet. Och du vet, alltså så, Men däremot är jag väldigt noga med att det får aldrig göras på ett vulgärt sätt till exempel. För att så här, när jag säger family friendly, men då är det så här, vi har också högt i tak, men du ska tänka att du med liksom självförtroende eller sund förnuft kan ha samma samtal i ett rum där det sitter en 14-åring. Liksom. Så att om du vill prata om kroppen eller om sex eller vad det nu kan vara, så absolut, för det är naturligt, liksom, men tänk på hur du pratar. Att där är min liksom. Och det har ju främst varit för att jag vill skydda mig själv. Alltså, för att jag egentligen ska säga att så här, absolut, så jag gillar inte att spela spel som är för blodiga eller skräck eller sånt. Alltså det gillar jag inte liksom. Och då är det skönt att kunna säga, men jag är family friendly så jag spelar ingen skräck. Liksom. Så. Men framförallt så sitter det i också att jag kan ju välja att då få ha ett forum där jag försöker göra mig så lite obekväm som möjligt. Och om jag då säger att vi pratar inte om vulgära grejer här, då kan jag också minska risken för att det ska sitta någon äckelgubbe och kommentera på mig eller på andra tjejer eller uttrycka sexistiska saker, för att man vet att det gör man inte om man har sunt förnuft i ett ställe där det är minderåriga. Liksom. Och just den här grejen kanske inte jag har pratat om i min stream. Just för att jag vill inte ta den diskussionen, jag orkar inte. För att då kommer det komma någon som bara, inte alla män. Nej, men ganska många. Och det är tillräckligt för mig. Liksom. Och det spelar liksom ingen roll att det inte är alla män, för det är det verkligen inte. Men det skillnaden är, och precis som att du säger att män som streamar, alla kommer bli bemötta med olika typer av harassment och alla kommer behöva liksom bli triggade på olika sätt och folk är idioter online. Alltså så är det alltid. Det kommer alltid finnas. Men det vi pratar om är den typen som vi måste bemöta, oavsett om vi sitter i en stor hoodie, t-shirt eller om vi sitter i en bikini, så kan vi ändå bli bemötta med någon som kommenterar snygga bröst. Alltså även om man inte ens ser dem, så bara för att provocera. Eller liksom, exakt. Man måste hela tiden vara beredd att man kommer bli tolkad ut efter hur man framställer sig. Och det blir inte, men på samma sätt. För att som kvinna vet jag att om jag kommer sitta nu, om jag skulle sätta mig och streama imorgon med BH i princip, liksom, då vet jag att jag kommer inte bli respekterad. Jag kommer få massa sexuella kommentarer. Allt det här kommer på köpet. Det är liksom inte bara att ha på det du är bekväm med, för jag vet att vad jag har på mig kommer leda till olika saker. Om jag sitter i en hoodie och inte framhäver hur jag ser ut, det låter också så typ problematiskt att säga det på det sättet, men då kommer folk kanske lyssna mer på vad jag säger, kanske faktiskt tycker att jag är roligare mer än att bara säga disrespectful saker. Så på de sätten så blir vi bemötta annorlunda än liksom hur en man, den typen av
vad heter harassment på svenska? Ja, Trakasserier. trakasserier. Absolut, alla går igenom jobbiga Ja. saker, det är bara på det här sättet Ja. så... Ja. Och jag tror att det är också lite grann för det här som vi liksom poängterade innan där med fördomar liksom och sånt. Att jag vet, och jag har till och med ja det är väl en bekant idag, men vi var närmare vänner för ett par år sedan, som faktiskt också själv sa just den här grejen att så här, ja men du vet, för kvinnor är det ju bara att visa tuttarna så blir de ju stora streamers. Ja. De kan ju bara leva på att så här, det är bara att du viker ut det lite. Det är Ja. det enda du behöver. Ja. Vilket återigen då blir problematiskt på så många plan. För att, för det första, typ så här, och som jag sa innan, de största kreatörerna är män. Och då bara, men vänta nu, så om det sättet att bli stor, för det första så förminskar ju det både män och kvinnor, för det betyder ju alltså att kvinnorna har ju ingenting annat att erbjuda sina tuttar. Liksom, så. Men det betyder ju också att då är ju männen helt utelämnade. Alltså vadå, vad ska de vara bra på då? Ja, Eller alltså, förstå, det är så konstigt. dels liksom, det, och tankesätt. att det nedvärderar män som att det enda män är intresserade av är stora tuttar. Eller liksom, är det enda män vill kolla på? Jag tror inte att de är så simpla faktiskt. Ja, nej, exakt. Och det har jag också tänkt på så många gånger. Att så här, absolut, den kvinnosynen är extremt skev på så många plan. Men det är också verkligen ett sätt att förminska sin egen hjärna som man och säga så. Bara, tänker verkligen att du är så här oga-boga, liksom caveman. Bara, okej. Men också bara den här grejen, alltså du menar att ingen kvinna kan leverera bra content. Det är ju, nej. De blir stora om de viker ut sig. Liksom. Alltså det de säger är ju egentligen att det enda värde kvinnor har är det objektiva, att det inte finns någon substans. Men det handlar ju bara om deras kvinnosyn och det blir så tydligt att liksom, de roligaste människorna jag känner är kvinnor. Alltså så många roliga kvinnor och så mycket content som jag tar del av och alla poddar jag lyssnar på, liksom, helt fantastiska. Och det låter ju kanske biased nu, men ja, jag tror verkligen att det är ju det som är så tråkigt, att jag vill verkligen att det ska komma fram när, det är därför jag väljer att till exempel inte ha på mig något som kan vara distraherande, för att jag vill liksom att det ska komma fram. Jag tycker att jag är jävligt rolig själv ibland. Alltså jag tycker, jag skrattar jättemycket när jag streamar och folk skrattar åt mig och med mig och jag bjuder på mig själv, och då vill jag inte att alltså jag blir så obekväm om det då läggs fokus på hur jag ser ut på olika sätt. Exakt. Men jag tycker också att det där är en sån himla, egentligen har jag så här, flera saker att säga om det där, men det är också så tråkigt då för att den pressen som kvinna att få känna det att så här, jag måste göra aktiva val för att inte sexualiseras och jag måste leverera så mycket mer för att visa att så här, mitt innehåll är bra och jag är rolig. Jag är inte, så här, bara den här grejen att behöva ha det som ett sånt här, men så här, kom inte och titta på min stream för att jag är vacker, säger vi liksom. Så här, jag är väldigt rolig, och då för att kunna, igen, och också den grejen, bara så här, och jag blir så provocerad av det här när folk typ så här, ja men vadå, så här, om du har på dig en sån tröja, säger vi då, så här, hur ska jag inte kunna? Man bara, men träna dina ögon. Ja. Alltså så här, på samma sätt som att du typ får lära dig att du inte ska gå och typ så här, stjäla godis i butiken, så kan du ju träna på att inte tänka äckligt om de människorna du har runt omkring dig. Alltså det är verkligen, det är någonting som är så frustrerande med att inte kunna ta något eget ansvar över hur du tolkar andra människor, hur du tolkar omvärlden. Om du sexualiserar ett par bröst, då ligger inte det hos brösten, för att i andra kulturer så är bröst inte sexualiserade. Så jag menar, de kan titta på bröst utan att känna någonting, så då kanske det säger någonting om hur, ta lite så ansvar och agency över hur man tolkar världen faktiskt. Bara ifrågasätta lite varför man tänker som man gör. Och inte bara se det som en sanning att bröst, sex, kåt. Alltså, det är ditt fel nu. Va? Ja, precis. Lite så simpla diskussioner ibland. Och det är väldigt tröttsamt. Och jag funderar ibland på, återigen där, jag kan inte riktigt vinna liksom här. Men jag försöker då välja, och det är ju egentligen så tycker jag också att så här, det här
ytterligare en faktor till varför jag väljer att inte streama vissa spel och sånt. För att det var som jag försökte förklara för min man om det här. Med att, så här varför jag inte vill typ streama Witcher till exempel. Det är för att jag vet att det är väldigt mycket lättklätt, naket, mycket sådana scener. Och jag vill inte att grabbarna i chatten ska bli några himla vargar och hålla på och yla för att det dyker upp en scen av att det är någon som sitter och badar, säger vi. Men så spare me, för att jag har nog med liksom sådana problem bara av att existera. Så därför kan jag också välja då att kanske inte skapa, som att jag skapar. Hör också hur man väljer att uttrycka sig, för att man är så van vid att man tänker att allt är mitt ansvar. Liksom. Men, och det där tycker jag också är så här, varför kan vi liksom inte ibland bara se till exempel som på gammal konst. Jättemycket nakna människor på gammal konst liksom. Och då ser man ju oftast det som någonting vackert. Alltså så här, det är naturliga kroppar, det är fina miljöer, det är liksom så här. Men numera så skapar vi som ett forum av att så fort det är någonting naket, då är det första folk tänker på är sex liksom. Inte bara den vackra skapelsen typ. Och så det där är ju då återigen alltså så här, jag tänker så aktivt på alla de här grejerna. Mer än vad jag har liksom någonsin erkänt. Bara för att kunna få ett litet break från liksom den här ständiga sexualiseringen. Liksom. Ja, jag förstår dig verkligen till 100%. Man blir så utmattad också av att bemötas av att bli påmind över att folk har den här människosynen dag in och dag ut. Och något som jag tycker är som gör mig väldigt ledsen är att man får ju ofta en relation till de som kommer ofta till en chatt och man tycker om dem, man har kul tillsammans och sen kommer en situation när såna här typer av människosyn och kvinnosyn kommer fram och liksom nedsättande kommentarer om kvinnor eller andra streamers eller om kroppar, och då är det så här, jag har också ofta fått så här, men Sophie, jag respekterar dig för du visar inte tuttarna. Och men alltså du vet att jag har gjort det alltså för liksom 4 år sedan. Så det finns säkert ett klipp jag kan hitta, så nu respekterar inte du mig längre. Alltså man har sån himla svartvit kvinnosyn och jag vet inte, jag får någonting som så, alltså eftersmaken i munnen när någon säger att så här, men jag respekterar dig men inte andra kvinnor på grund av hur jag väljer att framställa mig. För att jag försöker, jag vet inte, bli tagen på allvar. Ja, men då blir det så här, jag kämpar för det här och sen så har du fortfarande samma kvinnor. Så det är bara, det är så, då känner man sig så nedvärderad. Ja, det är sorgligt. Det är verkligen, alltså det, och jag tycker det, och jag vet att också så här, jag vill ju liksom, min förhoppning och önskan, om man får uttrycka det så, av det här, eller om det här avsnittet, hur man ska säga det, är ju att folk ska se det snarare som så här, okej, men hur kan det här hjälpa mig att tänka, snarare än att så här, nu blir jag provocerad så att nu ska jag gå in och hata. Förstår ni hur jag menar? Förstår ni hur jag menar? Nu ska jag prata med chatten igen. Men ni, lyssnare och du. Nej, men alltså så här, för väldigt ofta så tror jag att, alltså det är många som tar sådana här samtalsämnen som att man bara inte vet jag, vill klaga eller som att de vill skapa drama. Men någonstans så känner jag också så här, om man nu som lyssnare provoceras av det här, då kanske man ska titta inåt och fundera, varför provoceras jag av det här? Är det för att jag bidrar till det? Eller håller jag inte med för att jag aldrig har upplevt det? Men då kanske det räcker med att man hör våra upplevelser och får förstå att det här är också våran sanning. Jätteskönt om det inte är en sanning du har behövt uppleva. Alltså så här, kul för dig liksom. Men jag vet ju att det är också det som tyvärr ibland har gjort att det är svårt att prata om de här ämnena, för att människor blir så arga av någon anledning. Men jag tror att alla vill ju se sig själva som en god människa. Och säger man det här så är det väldigt lätt att höra, men du gör fel, du tänker fel. Att liksom att det är det man, du gör kvinnor illa. Och då tar man illa vid sig och tycker att det gör inte alls, jag älskar kvinnor, jag älskar min flickvän eller fru eller mamma och syster. Men jag tror att förhoppningsvis så många som lyssnar bryr sig om oss, har följt oss och kanske kan ta in det vi säger från ett perspektiv från en person som man faktiskt bryr sig om och är värd att lyssna på. Jag tror att
men som du säger är det väldigt viktigt att titta inåt. Alltså det är inte som att vi är perfekta människor. Ingen är perfekt och alla har förutfattade meningar. Men det bästa med hjärnan är att man kan lära om. Jag är liksom, alltså förutfattade meningar som jag blivit inlärd sedan jag var liten. Som vi alla har. Men det är någonting jag har aktivt försökt tänka om varje gång. Så att det ska bli lite mindre varje gång. Så att jag ska försöka se alla människor på samma sätt. Men det är ingen som är alltså helt felfri. Är vi inte robotar liksom. Men det här går att jobba på. Och liksom, jag säger inte att jag är helt perfekt och alltid uttrycker mig perfekt. Alltså vi, verkligen. Men det är för att det ska kunna ändras på så måste vi prata om det och lyssna på varandra. Istället för att direkt tänka, wow, okej, känsligt, nu ska jag bli defensiv. För att nu är det 2 kvinnor som sitter och pratar om problem som man kanske blir lite provocerad av för att det är så här, nej men vadå, hatar ni män eller? Nej. Utan försök istället att lyssna på budskapet istället för att kanske, jag vet inte, projicera någon form av liksom kanske egen osäkerhet eller negativ erfarenhet eller vad det kan vara, utan bara så här, nästa gång som du kanske befinner dig i ett forum där du märker det här vi pratar om att det händer, det kanske är lättare att ta ställning då och kanske helt enkelt bara så här, okej, men det här är inte okej. Att de sitter och som jag sa beter sig som vargar i chatten för att det är en kvinna som är väldigt vacker på internet. Jag säger okej, hon är ju också en person som kan leverera så mycket mer än bara vad hennes skal visar liksom. Ja, alltså och det är det så här synd är... att man ska behöva säga det liksom. Men, det är ju så. Och det är ju väldigt så här, men tänk om det var din syster eller din mamma, det är ju den enda som verkar funka för att någon ska kunna, okej, men jag kanske inte tyckte det var kul om någon sa det till min syster eller... Men det där är också så problematiskt. Jag vet. För att det är så här, okej, men vadå? Så här, bara för att det inte är någon som har blodsband till dig så kan du inte bete dig som en värdig människa. Liksom. Men så här, tappar den människan sitt liksom, men värde eller sitt... kan du inte vara medmänsklig för att det här inte är typ en syster liksom? Gud. Nu har vi liksom verkligen ägnat lång tid åt att så här, försvara oss innan vi ens har fått kritik. Så förhoppningsvis så är det tydligt i alla fall vart vi kommer ifrån när vi pratar om det här. Och varför vi vill prata om det här och inte för att på något sätt tycka synd om oss. Eller, jag menar, streamar man så är man ju ganska medveten om att man kommer behöva utstå vissa saker. Att så här, kulturen ser ut som den gör och internet är som det är och det är man ju medveten om och liksom, det finns fördelar och nackdelar med allt och det är något man bara får acceptera 100%. Om man vill hålla på med det här, absolut. Men det betyder inte att man behöver nöja sig. Man kan fortfarande vilja göra skillnad. Exakt, och det visar ju också lite grann på att vi till exempel kommer in på de här ämnen, eller delarna i det här ämnet. Det visar ju också på den här underliggande rädslan som redan finns. Att så här, allt jag vill, det är liksom få kunna sprida lite glädje på internet och det så här, få vara ett forum där människor kan få hitta någonting annat. Det är ändå liksom redan så mycket annat negativt i världen. Liksom. Så att jag hoppas att folk får komma till min stream och bara, jag hade kul, jag fick må bra, det var trevligt. Det är ju det jag vill förmedla liksom. För sen finns ju kvinnor som väljer att istället embracea, alltså omfamna att de kommer bli sexualiserade oavsett och profitera på det. Tjäna pengar på att de är jävligt snygga och sina kroppar, oavsett om det är bild, video, oavsett om det är vilket format, så det här är väldigt, väldigt svårt att prata om för att det finns ju en del sådana streamers också på Twitch till exempel. Och på grund av, inte på grund av dem utan på grund av den kulturen som finns och hur kvinnor blir tolkade oavsett så tar sig män friheten att överföra det på andra som inte håller på med det. Lite så. Den mest tröttsamma som jag tror alla kvinnliga streamers har fått är så här, vad är din OnlyFans? Eller utropstecken OF i chatten liksom. Alltså, det förutsätter att jag har det liksom. Ja, och många tror jag bara gör det för att provocera och sen, men vadå? Det är en komplimang, jag tycker du är snygg. Liksom, för det mesta så, det säger, jag vet inte riktigt vad som är bäst sätt att bemöta det. Jag brukar oftast bara ignorera det. Liksom. Men det är väldigt lätt att trampa snett där. För att om jag säger att det är nedlåtande och jag tycker att det förolämpar mig, hur
då är det väldigt lätt att någon annan säger att jag är sexnegativ. Och då dömer du andra tjejer som gör det här. Jag tycker det är väldigt svårt att bemöta, så jag brukar bara strunta i det överhuvudtaget. Men jag tycker att det här bilden av att det är empowering, att absolut så är det väl det till viss del. Man kan tjäna jäkligt mycket pengar på att sälja liksom, det är ju porr, alltså av sig själv liksom. Oavsett om det är lättklädda bilder eller grövre grejer, så absolut, det kan ju vara väldigt empowering att tjäna pengar och jag antar att det är så här, man tar makten själv och väljer vad du vill lägga ut och inte, hur du vill framställa dig. Men att jag tycker inte att man kan säga att det är feministiskt. Där tycker jag att det finns en gräns. För det är ingenting som för kvinnokampen framåt med att så tend to the male audience och sälja dig alltså på ett sätt tycker jag också att det är problematiskt att säga objektifiera sig själv och sexualisera sig själv, men jag har liksom inget bättre sätt att uttrycka det, för att man kan ju inte riktigt sexualisera sig själv, det är något som alltid sker hos den som ser bilderna. Men väljer att framställa sig så. Det är ju någonting som är på ett sätt ett väldigt så sexistiskt sätt, att man reducerar sig själv till ett objekt och säljer den bilden liksom, och det absolut kan jag tänka mig kan vara empowering för individen, men att prata om det som att det på något sätt skulle vara någon sorts feministisk kamp att ha rätt att göra, det tycker jag blir ganska kontraproduktivt, för att i ett jämlikt samhälle så kan inte jag se att kvinnor objektifieras på det sättet. Det ser inte jag som någon sorts målbild, att kvinnors kroppar säljs och förbrukas, oavsett om det är bilder eller alltså absolut, män gör det också. Men det och det finns kvinnor som köper, absolut, det finns, men såklart. Det är inte majoriteten och det är inte där strukturen är, och därför tycker jag att det är så svårt. Det är ju framförallt en amerikansk grej så att vara sexpositiv, och det är kanske inte riktigt den debatten vi har i Sverige, men jag tycker ändå den finns, och den ändå framförallt så i streamingvärlden så är det ju ändå ganska många som håller på med både och samtidigt. Exakt. Jag vet inte, har du några tankar om allt det här? Jag tycker ju typ så här, jag håller ju med om det du säger. Om jag ska försöka då så här gå ut utanför mina egna tankar och bara så här försöka reflektera då, okej, men vad är det som kvinnor kanske skulle uttrycka då, att det var feministiskt? Det skulle väl i så fall vara att det är de som tar makten över marknaden. Och det är så här, absolut. Och för det här är också en sån här grej där jag många gånger när om frågan dyker upp i min stream och sånt här, att jag försöker tänka att för mig, min egentligen starkaste åsikt bottnar i att så länge det är helt på kvinnans autonomi, eller mannen då såklart, den som säljer autonomi är helt lyssnad till. Det finns inga liksom övertramp, inga övergrepp. I och med att vi vet idag, det finns jättemycket, man har gjort liksom undersökningar och forskning och allt sånt här med att liksom, det finns mycket olagligt på nätet. Är ju liksom ett så här, för att benämna det enkelt, jag tänker inte gå in på den delen för det är liksom så, men bara för att så här, då ser jag ju mycket hellre att det är, i det fallet vi pratar om nu då, kvinnan själv som får skapa sig sitt forum på hennes villkor liksom. Men sen håller jag med om det där du säger, just det här med att så här, jag vet liksom inte hur det sen annars skulle hjälpa, du vet, så här, debatten liksom. Bara det här så här, hur ja, det är klart, det går inte heller att jämföra med liksom så här, visst, vi kan ta upp kampen här om att så här, om kvinnor själv får välja hur de säljer sina bilder, bra, men så har vi en annan del som kanske liksom säger, men du vet, kvinnor i det här landet får inte ens utbilda sig. Alltså då känner jag så här, okej, ska vi prata feminism liksom, då är det så här, det är klart att det finns
mer livsavgörande grejer att prata om. Så därför så känner jag väl så att jag vet inte om jag tycker kanske att just den här delen är jag vet inte hur jag ska säga det heller, för att det är så här, någon får jättegärna komma med alla argument för mig i så fall och ändra min åsikt liksom. Så att jag kan tycka att hellre att kvinnor får ta makten, skapa sig empowerment via typ OnlyFans, än att de blir utnyttjade i branschen. Punkt. Liksom, så. Däremot så vill jag inte att det ska vara standarden, att man tänker att är du kreatör så har du OnlyFans. Nej, men så därför så ska jag förutsätta nu att det är så du tjänar pengar. För hur ska du som kvinna annars tjäna pengar på internet? Liksom? Va? Och jag blir så himla trött för det finns så mycket, men jag blir så trött på för det finns ju uppenbarligen en väldigt negativ syn på kvinnor som säljer bilder eller OnlyFans eller vad det nu är, och de får bli väldigt men inte respekterade, tvärt emot. Och det är något som faller över på alla kvinnor, och det är verkligen inte deras fel. Men sen så finns det den här bilden då, det här skulle vara väldigt intressant med att kanske någon gång i framtiden prata med någon som har hållit på med OnlyFans eller gör det, eller har kanske motsatt eller andra erfarenheter än vad vi har i alla fall. Ja. För jag kan tänka mig, sen får man ju höra män som bara, vadå om jag skulle vara tjej? Jag skulle ju starta OnlyFans direkt. Jag skulle sälja bilder. Alltså, det är ju också, samtidigt som att kvinnor blir så bemötta med sån nedvärderande kommentarer och hat och trakasserier, så finns det ändå den bilden att det är så jäkla enkelt och jag skulle göra det. Vadå? Eller som om jag skulle vara kvinna, det första jag skulle göra bara ligga en massa, jag skulle bara sexualisera. Alltså, det är samtidigt som att kvinnor som då ligger med massa blir kallade horor och men liksom den här dubbelstandarden, så finns det liksom inga. Nej, och jag blir så trött på att jag förstår inte att det ska vara så svårt. Jag hade velat prata med någon som kanske håller på med OnlyFans eller har gjort det, för att höra liksom deras sidor av jag tänker liksom att debatten borde inte ligga kring så här, en kvinnas rätt att publicera bilder. Det känns som att det är liksom, den vinkeln kommer från också en så här patriarkal syn, att så här, problemet är liksom ju varför ens efterfrågan är så stor. Liksom, exakt. Det är ju där ojämlikheten ligger. Annars skulle ju kvinnor efterfråga lika mycket från män, eller liksom eller så. Så jag menar, det är ju alltid att det är marknaden som styr. Ja, så att och det försvinner det i debatten när man bara pratar om så här, ska min rätt att lägga ut, och liksom, du måste vara sexpositiv och stötta det här, och det är det jag tycker är lite jobbigt med att jag tycker att man ska kunna kritisera branschen utan att se som att man ser ner på kvinnor som håller på med OnlyFans eller liknande. Jättebra poäng verkligen. Alltså, och för det där, nej, 100%. Alltså jag hade inte kunnat säga annorlunda, just för att annars så, då blir det igen det här diket med att så här, ska jag ta någons sida? Jag kanske inte behöver ta någon sida, jag kanske bara kan konstatera att marknaden, om man nu får säga, det låter ju också så himla som att det är några kossor som är på liksom, men du vet, men alltså det är problematiskt, för att så här, om man nu ska komma in lite på det vi pratade om innan med det här, att men det på ett sätt då så finns det en stor efterfrågan liksom, av alla dess slag. Och samtidigt så blir också många kvinnor då hatade för det här, för att man anser att så här, men så kan du inte hålla på liksom, och typ så här, vad är det för värdighet för en kvinna, och du vet alla de här grejerna. Men då blir också liksom återigen så här, okej, men det är ju du som köpare som ser till att marknaden existerar. Så om du då också kanske ska ha en åsikt om att så här, kvinnor är på ett visst vis, så föd inte den marknaden då. Alltså så här, då får ju du igen då ta ansvar för att om du tycker att kvinnor är på ett visst då negativt sätt för att de håller på så här, men se till att inte vara den som bidrar då liksom. Vad säger man? Everyone for their own. Vad är det? Så bara så här, du kan ju börja då med dina egna val liksom. Ja, här finns det ju, gud, det finns så mycket man kan kritisera, och men
Alltså det är ju, mycket av det här är ju väldigt, alla går ju runt med kvinnohat, inklusive oss själva, mer eller mindre. Alltså jag kan också, jag kan också bli, alltså få känna liksom en instinktiv reaktion när jag ser en skitsnygg tjej som profiterar på sitt utseende, att jag kan bli provocerad. För det kan väl vara allt möjligt från avundsjuka till att liksom, ja men jag har också ett internaliserat kvinnohat liksom. Men sen så har jag lärt mig att ifrågasätta det, att så här, varför känner jag det? Och jag tror väl att det är det som, där det tar stopp för många. Den första reaktionen blir den sanna reaktionen, liksom, utan att ifrågasätta det. Jag menar verkligen inte att jag är bättre än någon annan, men det här är verkligen en så pågående process som man måste, man blir aldrig färdig. Samtidigt, å andra sidan så tycker jag också så här, fast att du har reflekterat över det här säger ju också någonting om din människosyn, liksom, att så här, okej, du märkte att den här tanken kom och du tyckte inte om den, så du väljer att jobba på den. Precis som man får ta liksom ansvar för mycket annat i livet, så är ju det här exakt samma grej. Precis som jag väljer att bara som ett enkelt exempel, jag kanske ser någon på TikTok eller på Twitch, eller jag vet jag, som kanske gör någonting som inte går hem hos mig. De kanske drar ett skämt, eller de kanske laddar upp något content som jag bara, men fy vad dåligt. Då kan jag ju välja att bara scrolla vidare. Jag behöver ju inte gå in då och lämna en hatkommentar. Liksom. Nej. Och det här är ju lite samma grej då. Att så här, okej, men nu kanske det poppar upp en tanke då. För jag har också varit i precis det du säger. Att man kanske ser, i det här fallet då, en kvinna som man bara, jag tycker att det är så synd att så här, jag vet att du har potential att göra så mycket annat, men du väljer att sälja din kropp. Liksom. Då bara, okej, vänta, stopp, det är inte mitt val. Alltså så här, jag kan ju då välja att inte hata på det, utan försöka tänka så här, jag hoppas verkligen att hon gör de val hon vill. Punkt. Sen släpper jag det och så går jag vidare. Och jag tror att det är det där som är så svårt för så många då, att när de märker att de här, så här lite hatiska tankarna dyker upp, men så här, låt inte den frodas. Utan bara så här, klipp den liksom. Så. Och så bara går du vidare och försöker snarare ha perspektivet av att så här, kan jag ställa mig neutral istället då? Ja. Men alltså lite som vi var inne på med katastroftankar förra veckan. Ja. Att inte acceptera den första tanken som en sanning, utan presentera en annan tanke. Så här, kan man se det här på ett annat sätt? Varför är det min första tanke? Kan det vara så att hon kanske gör de här valen av någon helt annan anledning, för att hon har en helt annan erfarenheter och kommer från en annan plats än mig. Alltså man tolkar ju alltid utifrån sina egna känslor och erfarenheter, och man måste ju också där inse att alla är olika, och att ens egna sanning inte är den enda sanningen liksom. Nej. Och jag tror att, liksom, att det, om man nu vill ha ett egoistiskt motiv till varför det här kan vara bra, så alltså det har hjälpt mig väldigt mycket i min egen självbild. Jag bara typ spottar när jag pratar. Men att så här, verkligen negativa tankar behöver inte vara sanna. Och det här som vi pratade om förra veckan också, att vad jag tänker att folk tänker om mig som den första tanken behöver inte vara sanning. Och jag tror att man behöver ha den synen lite på allting i livet och på alla människor man möter. Och så. Jag tänker typ så här, som ett litet så här slut, alltså bara en tanke just kring det vi pratat om, att så här, det vi säger är inte att man ska tycka att det är okej att ladda upp pornografi eller nakenbilder eller vad det kan vara. Det är inte det sitter i. Men det ska vara okej att vi är olika och att vi gör olika, och att bara för att vi tycker olika ska inte det behöva leda till hat. Det är egentligen det som är kanske kontentan av att, så här, att om man försöker att göra lite mer av kärlek, eller försöker att uttrycka sig lite mer av kärlek, eller inte alls. Vissa grejer behöver man inte ens kommentera på. Liksom. Så tror jag ju också att många kvinnor, och liksom framförallt till exempel i vårt fall, inte skulle heller behöva känna den där extrema pressen av att hur porträtterar jag mig? Ska det vara mitt huvudfokus snarare än
hur roligt har jag nu? Eller vad lär jag mig? Eller vad gör vi tillsammans? Liksom? Att så här, allt det här är ju som det blir lite som en ond spiral liksom, som föder varandra. Liksom. Och det, återigen, det börjar ju liksom i tanken. Så kan jag fostra min tanke, så bara där så har jag gjort ett jättejobb. Liksom. Ja, nej, det hade varit väldigt fint att kunna en dag sätta sig och gå live och bara inte vara medveten om hur man ser ut och bara Exakt. känna att man bara blir bemött som den människa man är och inte ut efter ens utseende. Och såklart, samhället är utseendefixerat på olika sätt oavsett, men Så är ja, det är en fin målbild. Apropå det så vi har ju inte, nu när vi pratar, nu har inte vi släppt den första podcasten, men då pratar jag om att så här, jag kanske tar upp streamen någon gång. Och sen dess så har jag ju faktiskt streamat. Ja. Så det var nästan så, jättekul. Det blev som någon sorts manifestation typ. Tror jag. Hur kändes det då? Hur kändes det att liksom komma tillbaka och bara så här? Alltså det kändes faktiskt så himla naturligt. Det var på ett sätt som att jag aldrig hade varit borta. Och ja, men det var liksom så många som kom och alla så bekanta ansikten och nya och det var bara jättefint utan att det var verkligen en grej som jag bestämde mig för dagen innan och bara, ja men nu gör jag det, vad kul. Och så, det kör vi. Ja, och det blev ingen stor grej vilket också var skönt. Och jag tror att innan jag kom tillbaka så hade jag tänkt att nu måste allting vara förändrat och jag måste komma med någon nytt typ av content. Jag kan inte gå tillbaka som det blev förut för då mådde jag inget bra. Men nu är det som att jag har varit borta så länge och på något sätt hittat mer centralt i mig själv att jag känner mig som en hel person och att det inte bara är online och liksom att det är mitt liv, att jag har så mycket annat nu, så känns det som att det här bara jag kommer in från en annan vinkel fast i samma form. Så, så att jag kan liksom streama på samma sätt och bara sitta och snacka eller om jag vill spela eller vad som helst, men att det känns som att jag kommer från en plats av att det bara är kul, inte känna en massa press, utan det känns jättekul. Jag är jätteglad. Så det ska vara. Ja, faktiskt. Jag tror att det är lite så här, första bollen i rullning var att liksom bara vi börjar prata om det här och sen liksom, jag tror att allting bara kommer falla på plats, att när allting kommer från ett så perspektiv av att man bara vill göra någonting för att jag känner lust och inte press och stress och det var som att jag tror nästan att jag har bara en hoppfull bra känsla nu. Innan så var det liksom att jag måste hålla uppe och jag får inte tappa, och nu är det så här, men vad kul, jag längtar tills nästa stream för att det ska bli jättekul och jag känner mig glad efteråt. Så det är ett perspektivskifte verkligen. Det känns jättekul. Jättebra. Alltså men du har ju också gjort ett väldigt bra, vad heter det? Ja, men alltså så här, inre jobb. Alltså det här att jobba på sig själv liksom är ju så extremt viktigt, och det skulle vi alla behöva göra. Det är ju såklart ett livslångt projekt. Man blir inte klar liksom. Men jag tror ju att det liksom arbetet, den tiden du har lagt ner på det, gör ju också att den här typen av kanske, vad säger man, åtaganden och sånt inte behöver bli lika identitetsskapande, förstår du vad jag menar? Alltså så att du liksom någonstans vet att så här, men okej, jag streamar, men jag är också Sofie. Alltså så här, exakt. Och det är liksom det är ett sunt förhållningssätt. Så. Ja, men det är verkligen. För innan var det, när man gick offline och stängde av datorn, så var det bara tomt. Det var liksom, jag kände ingenting. Det här skulle vi kunna gå in på prata mer om någon annan gång. Jag skulle kunna dela med mig helt djupare om gärna. Hela den resan. För det finns jättemycket att säga också. Kul att fortsätta med podcasten. Ja, jag ska vara ärlig och säga det också, att jag är lite så här, första avsnittet känner jag ingen nervositet över. Det här avsnittet kan jag vara lite nervös över. Och samtidigt så känner jag också så här, jag vill dock inte att det ska vara en anledning till att vi inte pratar om så här kanske viktiga eller lite läskiga ämnen liksom. Nej, men jag håller med. Ja. Så att
Jag hoppas att jag har uttryckt det från hjärtat och jag hoppas att Mm. folk tar in det med hjärtat. Ja, Ja, men ni så. får jättegärna höra av er med tankar och kom med era egna åsikter och om ni Verkligen. tycker vi har fel eller om ni håller med eller har några Ja. helt andra tankar så kan ni skriva till hhpodcastmedia@gmail.com. Vi har en mejladress Vi nu. har ju en mejl nu. Ja. Ja, Eller till oss på Instagram. exakt. Jag heter Ja. Sopis med 0. Vad heter du? Just det, jag heter ju Amanda Haga med 2 A i Haga. Haga. Mhm. Himla jobbigt. Snygga ögonbryn där. Ja, precis. Exakt, för de som tittar på YouTube, Ja. förlåt, att vi uppleva det där. Men Det lyssna borde på vi det ju i här. och för sig säga också att man kan ju lyssna på den här där man lyssnar på poddar, men vi lägger ut det i videoform också på YouTube. Ja, Om ni vill se exakt. våra ansikten och när vi Precis. blir generade Man sitter- eller svettas. Så, ser ja. hur röd jag blir varje gång vi sitter och pratar. Exakt. Så Ja, nej, men jag kan tycka att det är lite trevligt faktiskt att få se hur folk, för man hör ju inte folks liksom ansiktsuttryck. Alltså, Exakt. obviously, men liksom så här, det kan vara lite trevligt att se bara hur någon reagerar utan att säga något. Liksom. Ja. där heter vi hyperfokus och hjärnslapp. Tror Ja, jag. just det. Eh, Gud, nu ska jag kolla det. Varför det? Ja. Det med hyperfokus och hjärnsläpp, det är i alla fall namnet och det är utifrån det namnet ni kommer hitta oss när vi har löst allting. Ja, men där kommer ni Ja. kunna hitta alla avsnitt också. Så Ja. ja, det blev ett långt avsnitt den här gången också. Jag tycker det gick så jäkla snabbt när vi pratade, men Ja, tack snälla för att ni har lyssnat. Så ja, tack. hörs vi nästa vecka, om inte tidigare.